Tjena! Jag var hos min bank idag. Jag skulle flytta 2 konton till min bank. Och träffade en kille där. Vi gick in i ett rum och snackade och han höll på med sina papper och sådär. Och så tänkte jag, nu ska jag passa på att fråga honom vad han tycker om EU. Om vi ska lämna eller inte. Jag har kanske en förutfattad mening angående bankfolk. Men jag vet ju att bankerna är väldigt, eller har varit åtminstone, väldigt EU-positiva. Så jag förväntade mig ett försvarstal. Så jag frågade honom. Och blev väldigt förvånad över hans svar. Han var osäker på EU. Han sa så här att det är väldigt skakigt nu. Han sa inte direkt ja, han sa inte direkt nej, men det syntes på honom. Han var ytterst tveksam angående EU-projektet. Och så fyllde jag på med lite av mina åsikter om att jag hade svårt med överstatlighet och jag tyckte att folk skulle ha nära till sina beslutsfattare. Så och han är med. Så. Det var otroligt positivt att höra honom säga det här. Och som sagt, jag har antagligen en förutfattad mening angående bankfolk. Men det här var bra tycker jag. Och visst är det skakigt, precis som han sa. Det är skakigt. Hela EU-projektet skakar. Det här som hände i Italien nu, jättespännande. Det italienska folket, jag tror att italienarna vill lämna euron, åtminstone. Och talet igår ifrån Tysklands Angela Merkel, där hon tar avstånd från, inte tar avstånd, men hon säger att hon har förändrat sin syn på flyktingmottagandet. Va? Hon vill förbjuda burka. Det här är tvärt emot EUs tankar. Och Angela Merkel har ju liksom varit EUs egen drottning under många år. Och britterna ser ut att fixa det nu. De har i alla fall ett datum när de ska lämna. Och trycket är hårt på deras politiker om att de ska lämna ordentligt. Det ska inte vara någon sån här fortfarande vara kvar på något sätt. Utan de ska ut. Vi får se hur det går där i Storbritannien. Men, Så EU har det väldigt tufft just nu. Det är uppenbart. Och jag tror att folk, om vi ser det i Sverige, har människor börjat förstå att flyktingkrisen har varit skadlig för oss. Jag hör väldigt många sådana historier nu. Vanligt folk, inte rasister, inte främlingsfientliga människor, vanliga människor, snälla, goda människor som är kritiska mot flyktingmottagandet. Och att vi förstår, i alla fall många av oss förstår, att det här handlar om EU. Det handlar inte om Sverige, det handlar om EU. Det är Schengenavtalet. Så fort en flykting kommer in i Europa så har han tillträde till hela kontinenten i princip. Och det har med Schengen att göra. Ett avtal som har tagits upp i EU. Alltså EU har tagit det till sig. Så ja, jag tror att Sverige har vaknat. Att våldet är på allas näthinnor nu, det är ju uppenbart. Vi kan inte blunda för att våldet har ökat i Sverige. Det är en brutal ökning. Jag såg senast i morse hur de jämförde siffror med förra året och tidigare. Det är ju otroligt våldsamt jämfört med hur det har varit i Sverige. Fängelserna börjar fyllas upp.
Jag såg en siffra på långtidsfängslade i Sverige. 52% har invandrarbakgrund. 52%. Det är siffror som börjar komma ut. Liksom. Jag läste en lokal tidning faktiskt också idag. Melin heter hon, Aftonbladets krönikör. Har haft inbrott. Hon bor här i närheten. Hon slog in en ruta och stal en laptop och lite smycken och var väldigt upprörd. Och sådana här historier. Och vi vet ju inte vilka som har gjort det här, naturligtvis. Men medvetenheten om vad som orsakar ökningen i brottslighet, den är stor i Sverige. Vi har fattat det här nu. Trots alla ansträngningar från media och så kallade experter att försöka övertyga oss om att flyktingkrisen och den ökande brottsligheten inte har någonting gemensamt. Det finns ingen koppling. Folk förstår. Det här har med det att göra. All right. Så ha det så bra. Hej.